Varmt välkomna allihopa till TESOs lunchseminarium. Friskt jobbat, allt att vinna. Jag heter Eva Nordmark och jag är ordförande i TESO. TESO är en växande centralorganisation i medvind. Vi har 1 349 000 medlemmar i 14 förbund som finns över hela svensk arbetsmarknad. Det är viktiga, framgångsrika och samhällsbärande yrkesgrupper såsom poliser, journalister, lärare, sjuksköterskor, ingenjörer, tekniker, skådespelare. Ja, vi har en mängd olika yrkesgrupper i våra 14 förbund. Jag är väldigt stolt över det arbete som TESO-förbundens medlemmar bidrar med i arbetslivet och för Sverige varje dag. Och det som också är väldigt glädjande, det är ju att de allra flesta säger att jag trivs med mitt jobb. Det känns meningsfullt och man går till jobbet med glädje. Men ett jättestort problem som faktiskt ökar i styrka kan man säga, det är ju just stressen och pressen. Och det pågår en debatt i samhället, i politiken, i media, bland våra medlemsgrupper, i facket, hos arbetsgivare, forskare, om just hur ska vi hejda den utveckling som vi ser nu med ett ökat ohälsotal, ökade sjukskrivningstal. Vi vill sätta fokus på vad är det som gör oss friska? Vad är det i arbetslivet som håller oss friska? Och det ska vi försöka fördjupa oss kring idag. Vi måste både våga se de problem som vi står inför, men vi måste också se vad är lösningarna? Vilka möjligheter har vi att faktiskt förändra den situation vi har? Och som sagt, jag känner en stor oro över att vi ser att sjukskrivningstalen ökar. I våra förbund så är det också 60% av medlemmarna som är kvinnor. Och inte minst när man tittar på de unga kvinnornas situation så kan man se att läget är bekymmersamt. Så vi har alla ett stort ansvar att försöka bidra till att förändra den situationen. Parallellt med den diskussion som vi har kring ohälsan i arbetslivet så finns det också en viktig debatt om hur ska vi se till att kunna arbeta ett längre arbetsliv, alltså högre upp i åldrarna. Eftersom vi har en stor utmaning med pensionerna och den framtida välfärden då vi blir allt äldre, vilket ju är fantastiskt positivt. Så den frågan finns också på dagordningen. Hur skapar vi förutsättningar för ett allt längre arbetsliv? Och jag tycker att det här också hänger ihop och det är därför som jag vill nämna det inledningsvis. När vi i en alldeles färsk SCB-undersökning frågar tjänstemän i åldern 40-67 så säger en fjärdedel att de kan tänka sig att arbeta efter 65. Och när vi frågar om vad behöver då göras för att man ska kunna jobba efter 65 så är det ett mycket vanligt svar att det är arbetstempot och arbetsbelastningen som måste förändras för att vi ska kunna förlänga arbetslivet. Så det finns en hel del att göra, både för att se till att vi ska hålla oss friska i arbetslivet men också för att vi ska kunna arbeta längre. Och jag tror att viktiga nycklar till det handlar om en god arbetsmiljö. Det handlar om möjligheten att kunna ställa om i sitt yrkesliv, byta bana, utbilda sig vidare. Det handlar om att vi genom förebyggande arbete, genom en bra arbetsorganisation och genom att vi alla viktiga aktörer tillsammans kan identifiera vilka är framgångsfaktorerna. Då tror jag att vi har stora möjligheter att förändra den situation vi har idag i arbetslivet med en ökande ohälsa men också skapa förutsättningar för ett längre arbetsliv. Jag brukar säga att vi ska inte bara ha ett arbetsliv som undviker att vi blir sjuka. Vi ska ju ha ett arbetsliv som gör oss friska. Vi ska kunna gå till jobbet med glädje. Det är så vi blir mest produktiva. Det är så vi mår bra. Och det är så vi kan skapa fler arbetade timmar i ekonomin. Så det är en viktig utgångspunkt för TESO. Och jag är säker på att genom ett sådant förhållningssätt så har vi alla allt att vinna på det. Så jag hälsar er än en gång varmt välkomna hit idag och jag ska överlämna till Ann-Sofie Sjöberg som är teamchef här på TESO att presentera den här rapporten då, som ligger här framme, Friskt jobbat, allt att vinna. Och där låg också den debattartikel som jag har idag i Svenska Dagbladet ifall ni skulle vilja ta med den också. Så välkomna hit än en gång. Varsågod Ann-Sofie.